det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pusselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, empties med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så ska jag bli jätteglad. Och denna torsdag hade jag tänkt att göra en ny testarvideo. Eftersom det är Halloween om några veckor så tänkte jag testa, de har ju redan kommit ut med Halloween-grejer då, så att folk hinner förbereda sig för den här tiden helt enkelt. Och det är råkar också vara min födelsedag, eller rätt sagt, jag fyller år samma dag som Halloween så att säga. Ja, det blir lite dubbelt firande kan man säga för mig då. Men jag har 4 stycken Halloween-snacks här från 2 olika butiker som jag har köpt då. För att testa i den här videon. Och 3 snacks kommer från Flying Tiger och 1 snacks kommer från Normal. Vi har poppande godis. Det här kommer från Flying Tiger. Vi har potatischips. Som ser ut som spöken. Kommer också från Flying Tiger. Ganska gulligt. Sen har vi marshmallowgodis. Det här kommer från Normal. Och sist men inte minst så har vi choklad brownies och de kommer ifrån Tiger. Jag tänkte att vi skulle börja med brownies. Och så betygsätter jag såklart då mellan 1-5. Det gör jag alltid när jag testar produkter eller snacks och sånt. Eller rycker då, beroende på vad det är för någonting jag testar. Nu ska vi se. Det här är säkert sådana här minisar. Ja, det är bra att de ligger individuellt. Men gud vad gulliga. Och så är det pumpor på pappret. Eller plasten rätt sagt. Gulligt. Så ser förpackningen ut individuellt. Jag har börjat gilla chokladgrejer lite mer faktiskt på senare år. Så att det blir spännande att se om de här är gulliga. Det hoppas vi såklart. Vilken sån här typisk liten pappersform. Men titta, de har lagt på pumpaströssel också. Festligt. Mm. Riktigt god. Mm. Men chokladbrownies, halloweenbrownies från Flying Tiger får 5 av 5. De var jättegoda, jag kan rekommendera dem här. Om vi köper dem för Halloween. Jättegoda och om ni älskar choklad. De var riktigt lyckade. Var roligt, roligt. Då kör vi marshmallowsna som kommer från Normal. Och de har lite klassiska halloweenfärger. Vissa är lila, vissa är orangea. Jag älskar marshmallows. Titta. De orange här, de ser ut som pumpor. Gud, gulligt. Mm. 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 Jag ska se om hur de lila ser ut då. Ah, de lila är dödskallar. Tänkte jag skulle visa dem också. Smakar ganska som ganska typiska marshmallows. Ganska goda. Mm. De får i alla fall, med marshmallows får i alla fall 4 av 5. De är ändå rätt goda då. Ja. Nu ska vi ta potatischipsen från Flying Tiger. Många av er älskar nog potatischips. De här kommer jag förmodligen tycka om. Jag älskar potatischips. Och även majschips också.
Så här ser de ut. Oj, upp och ner. Så skulle det nog vara. Så det här var ju riktigt bra tänkt att liksom grejerna ser ut som någonting som har med Halloween att göra. För då blir det liksom lite roligare. Okej. Det är bara lätt saltade chips liksom. Som har rolig form. Eller roligt utseende. Lättsaltade chips, chips går ju alltid hem. Åtminstone för mig i alla fall. Så de här får 5 av 5. För det är större fel på dem. Och det är jättegulligt att de ser ut som spöken, tycker jag. Och sist ut så har vi då den här poppande godis. Jag är egentligen inte superförtjust i sådana här poppande godis. Det är ändå kul att testa och lite olika. Och tänkte så här, why not liksom. Det var lite roligt. Och det är lite surt också. Det är alltså sur hallonsmak på de här. Jag tänkte bara säga det också så ni vet vilken smak det är. Med sån här punkt här på den här. Så det är lätt att dra så här. Ah, det är en klubba i också. Man ska väl doppa liksom den. Nej men det var ju gulligt. Oj, hjälp. Oj, så. En klubba som så ska man liksom först ni förstår vad jag menar. Suga på den här. Och sen så doppar man det i det här pulvret så att det fastnar. Det är det som är tänkt. Liksom. Det är lite olika med såna här poppingolis. Ibland är det bara sånt här pulver i påsarna. Och ibland är det en klubba med som så att det ska bli liksom något extra helt enkelt. Och fy. Hörrni. ASMR. Ja. Nej, det var så där det här. Klubban var ganska god ändå. Men jag har lite svårt med sura saker. Jag gillar hallonsmak i vanliga fall. Men då ska det vara liksom lite mer åt det sötare hållet. Så att de här. Det här får. 2 av 5. För jag gillar inte surt. Så jag kände på mig att jag inte skulle kanske älska det här. Men ja. Så. Ja. Oj, jag har lite pulver kvar. Och om ni tittar om den här testavideon. Och tycker den var rolig att titta på. Så tycker gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd. Tvätta händerna noga ofta eller ta handsprit om det inte är möjligt att tvätta händerna. Jag tycker fortfarande det är ganska viktigt att man ändå tar hänsyn till varandra. När man är ute och så. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. På TikTok så uppdaterar jag varje vecka. Och på Instagram så uppdaterar jag varje dag. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi på lördag igen med en ny video. Under adventskalendersäsongen här mellan september fram till december så kommer jag lägga upp 3 videor i veckan här på YouTube istället för 2. Så det blir alltså tisdag, torsdag och lördag istället för tisdag och torsdag. Jag behöver upprepa det här därför att alla kan inte mina vanor så att säga. Ni som har följt mig länge vet ju det. Men det kommer alltid också nya människor. Som behöver samma information. Så därför måste jag upprepa det lite då. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor. Som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Och jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får från er såklart. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!